Hej allihopa och välkomna till min första video detta året. Nu har jag kommit igång igen, eller jag ska komma igång igen, jag lovar. Nej men så jag kommer komma igång igen och göra två videos i veckan, eller fler om jag kan. Idag så tänker jag prata om tatueringar igen. Och nu kommer jag inte visa alla mina, det har jag redan gjort. Men jag kommer prata om typ några tatueringar som jag vill göra. Så jag kommer lägga in bilder på lite inspo-bilder liksom. Så att ni typ vet om mina planer på tatueringar. Och kanske så ni får tips. Och sen har jag även gjort så här att jag la ut på min Insta-story. Josefin Ottossons. Följ mig. Ni får ställa frågor om tatueringar. Typ antingen om mina tatueringar eller... What the fuck? Så ni har fått ställa frågor om antingen mina tatueringar eller bara allmänt om tatueringar, så ska jag svara utifrån min egna erfarenhet, för jag har ändå gjort en del tatueringar. Vi kan börja med att jag kommer visa mina tre största, eller de tre nästkommande tatueringar jag vill göra. Eller jag vet inte om jag kommer göra dem i den ordningen eller så, men alltså de jag vill göra, de jag helst vill göra, de tre jag är mest... Jag vet inte vad man ska säga, för att jag kanske gör massa små däremellan. Men detta är de stora som jag har planen på. Då har vi först den här. Och detta är en tiger som ni kanske ser. Och som på bilden tror jag det är. Ja, precis. Här vid. Här vill jag ha den. På insidan av armen. Ett tigeransikte. Jag har velat ha en tiger liksom. För jag tycker tigrar är fina. Och jag vill ha en tiger. Ja, den ska jag väl göra snart då. Ja, det är riktigt snyggt med så lejon och tigrar och sånt där tycker jag. Och jag har ju ingen, så det hade varit kul att ha en. Och sen kan jag väl lägga till typ sådana här blå ögon, vilket är jättefint. Jag kan lägga in ett exempel här. Nej men det tycker jag är jättefint med sådana här tigrar och så. Så den ska jag absolut försöka göra snart. Och det lär ju sluta med då att jag har en sleeve på min andra arm också. Jag har ingen exakt bild på den här, men detta är den jag är mest taggad på tror jag. Och det är under brösten, att jag vill ha någonting som hänger ner lite under brösten och så. Vilket är så, så snyggt. Men jag kommer göra den efter min bröstoperation. Jag kommer nog göra inom en månad och ett halvår. Någon gång däremellan kommer jag göra min bröstförstoring. Och efter det här då vill jag göra nipple piercings och sen den här tatueringen då. Sen, den tredje väldigt stora tatueringen jag ska göra är på höften, ungefär så här. Och jag vet inte exakt vilket motiv och vad jag ska ha för någonting, men någonting så här med typ fjädrar, jättefint, som går ut lite på rumpan så. Så den här är väldigt stor och det kommer göra väldigt, väldigt ont. Men det är så snyggt. Men jag vet som sagt inte om jag kommer ha exakt den här, men det är någonting jag vill... det är någonting jag vill verkligen vill göra nu. Ganska snart, gärna. Så, det var då mina tre största tatueringsplaner jag har. Så nu tänker jag att vi kan svara på de här frågorna jag fått. För jag har ju fått då ganska många. Och många är ju samma liksom. Så att jag tror att jag kommer väl... Ni lär få svara på era frågor. Så där, vi kan ta första frågan. Gör det verkligen så ont som alla påstår? Och den har jag fått väldigt många av liksom... Om det gör ont, om det gör jätteont och hur ont det gör och sånt där. Och det beror på helt, alltså vart på kroppen det är. Och sen typ vad det är för någonting. För att gör det en liten text bara, du vet, då gör det inte så ont. Men ska det vara massa så här med skuggningar och så här stora grejer, då gör det ju lite ondare. Eftersom att man håller på mer på samma ställe. Men... Ja, det gör ganska ont, men du kommer glömma bort det, så man blir liksom beroende. Så det blir så här, jag kan tänka typ den senaste jag gjorde var nu här, där på foten, eller nere på benet mot foten där. Den gjorde jätteont och när jag gjorde det, jag ska aldrig sätta i dem igen, jag ska aldrig göra så ont. Gud, alltså jag ska aldrig sätta i dem igen, det gjorde så ont. Men man glömmer bort det, så nu känner jag bara nej, nu gör jag det för att köra fler igen liksom. Men sen kan man ju använda berövning också. Sen här vid revbenen gjorde också riktigt ont och mitt lår jätteont. Och då kan vi även ta en fråga som kopplat till detta då. Vart gjorde det minst ont att tatuera sig? Och det är också väldigt svårt att svara på, för jag kommer inte riktigt ihåg. Men jag
tror nog jag skulle säga att det var typ antingen här eller typ där, alltså typ någonstans där på armen. Och sen har vi även vart gjorde det ondast att tatuera dig, och det har jag liksom svarat på då, att låret, foten och ja, fingrarna gjorde också jätteont. Den här frågan kan jag också tänka mig att många undrar över liksom, och det är: hade du inte ångest över att tatuera dig när du vet att det sitter hela livet? Och nej, jag hade inte tänkt så långt. Nej, men alltså jag känner liksom så här att YOLO liksom, bara kör på. Alltså jag vet ju vad jag vill just nu, och jag vet ändå, det är liksom så, tatueringar, det kommer bli så här, det kommer liksom inte bli ute sen, eller för då kommer ju alla i min generation ändå ha tatueringar. Så det blir så här, det blir inte så att det är så här, det håller hela livet. Ja, det är väl jättebra så att man inte behöver gå och fylla på sig med fransar och sånt. Gud, jag vet inte riktigt vad jag ska säga, men nej, jag har absolut ingen ångest över det. Och jag får ta det som det kommer liksom. Om jag känner typ att jag tröttnar på det, då tröttnar jag på det. Men vad ska jag göra åt det? Det sitter ju där. Så YOLO, bara kör på liksom, tatuera hur mycket du vill. Skitsamma. Du vet ju inte heller liksom, du kanske dör om en vecka. Då är du jätteglad att du gjorde de tatueringarna. Än liksom gå och tänka liksom att nej, men jag kanske inte vill i framtiden. Gör som du känner för nu istället. Vart ska du? Jag ska ta lite selfies i handen. Vart på kroppen tycker du det är bäst att göra sin första gadd på? Alltså det beror ju liksom helt på vem du är, vad du vill göra typ. Men sen så här, alltså här är ju jättebra, där gjorde jag min första här vid. Eller liksom någonting, alltså att jag börjar med något litet. Om du inte är helt säker på att du verkligen vill ha en massa tatueringar, då kan du börja med något stort. Men annars bara börja med något litet på något litet fint ställe. Har dina tatueringar någon betydelse? Och nej, det är klart att alla får en betydelse för att de sitter på min kropp. Nej, men alltså, jag har inte haft någon betydelse bakom dem, och därför jag har gjort dem. Eller den här var ju för att jag tyckte om Chanel. Och sen är det bara för att de är fina. Och sen har jag ju någon med fin betydelse, kan man väl säga. Men annars är det ju bara för att jag tycker att tatueringar är snygga. Hur många tatueringar vill du ha? Och det vet jag absolut inte, för att det är så många planer jag har, och jag får ju nya hela tiden. Men jag vill inte vara täckt över hela kroppen, det vill jag absolut inte. Men jag vet inte vart jag ska få plats med allting, och snart kommer jag inte ha någon plats kvar. Men jag har absolut ingen gräns på så hur många jag vill ha. Men jag vill inte ha i ansiktet och för mycket liksom, nej. Vi tar sista frågan då, som det har blivit lite så här snack om, och som jag har fått mycket frågor om, och det är: är det Loccos födelsedatum du har på handen? Och det är på handledan här, i romerska siffror. Och det är hans personnummer. Och sen fick jag även en fråga om varför. Och det är för att I like him. Jag tycker om han jättemycket, så att jag tyckte han förtjänade att få bak min handled. Det var då alla frågor jag tänkte ta upp nu, och jag hoppas att ni fick svar på era fråga. Och om det är någon annan fråga ni har, är det bara att kommentera i kommentarsfältet, så kan jag svara direkt där. Det var allting för den här videon. Så ni får bara gilla, kommentera och prenumerera, så hörs vi i nästa. Hej då!